är fortfarande på Fryshuset. Vi har spelat in vår tredje dag. Det gick bra, tror jag. Jag får kolla in på StimorolTV.se. Nu ska vi få lite guidning. Just nu är det ganska urplockat här, men sen ser repokalen här ut. Just det. Exakt. Och här kan man spela gitarr. Barbara, det är bara en mikrofon. Vi har fastnat i sig. Det här är då det stora gymmet, där man kan träna. Yes. Nu vill vi se ett snyggt dansnummer här. Alla bara... Lektionssalar etc. Ja, just det. Så här ser det ut. Basgruppsrum där man sitter i små grupper och arbetar. Ja. Så då har vi då gått hela Fryshuset runt på exakt 16:59. Yes. Stort tack för att du kom. Hej då. Vi ses.